Ja, Elin och Sara, här står vi alltså efter 11-0 mot Härnösand hemma på Skarp Nord. Hur känns det, Sara? Jo, det känns väldigt kul för vi spelar runt bollen som vi snackade om innan. Alltså. Ja. Men ja, det kändes aldrig osäkert även om vi skickade ner lite i deras kamp. Det var stabilt i försvaret. Ja, det kändes bra. Ja, Elin, vad säger du? Är det samma där? Jo, det känns bra. Vi jobbar hem bra och håller tätt och det är det vi har pratat om. Ja. Så vi gör det vi har sagt. Och så tränaren i halvlek nu då, sa han att ni skötte er bra i första halvleken och sen var det fullt ös i andra? Ja, vi höll ju lite för lågt tempo och vi fick ju ner deras tempo, men så vi försökte öka tempot i andra och så släppte det ju till slut. Vi rullade bollen in. Tycker ni att det var lite annan inställning då jämfört med förra matchen mot Nässjö borta när ni förlorade med 4-3? Var det bättre inställning idag från er sida? Ja, eller alltså vi hade ju bra inställning förra matchen, men jag tror vi går in och räkna med att vi ska vinna lite och är nervösa i början och då tappar vi de här skitmålen som det är jävligt svårt att hämta i kappen. Okej, okay. Så att nu är det storseger på gång nästa match också eller? Kan vi lova det? Ja, det är klart. Okej, okay, tack så mycket. Okej. Okay.